är det för dag idag? 24. 24 november 2021. Nu tar du grejen. Ja, just jag ska ta mjölken. Sen har jag fått träffa han här idag. Det är inte alla som får det. Och det är därför jag har kameran med mig, så att vi ska minnas den här dagen, eller hur? Men hon var liten och nätt, kan det? Jag var liten och nätt, ja. Så. Men frågan är ju den. Det känns lite, jag har ju magen och värktabletter. Så... Ja, hur känns det i magen då? Det är inte magen, det är ju benen för fan. Han har lite problem med höfterna. Vänster ben. Nu ska vi se. Det ser ju väldigt... Filmar du nu? Ja, jag filmar nu, så jag vill se så att det blir bra. Jag är så mån om att det ska bli bra. Det blir väldigt bra. Nu tar jag bullar. Ja, för hör. Av mästervagen. Ja, för hör. Nu ska vi se om du har... Nu ska vi känna. Ja, ganska så bra. Helt vad du är duktig att baka. Inte var den så dum. Nej. Det kunde bli lite varmare, men nej, det var bra. Du förvaltar bullarna bra.